Hej och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Skräckpodden Vargtimmen. Med mig Thomas. Och med mig Lars. Idag ska vi återbesöka den brittiska superserien Black Mirror. Och sist vi pratade om den så, nu kommer jag inte jag ihåg riktigt, men vi valde ut lite mer eller mindre slumpmässigt avsnitt från alla säsonger som hade gått dittills. Det här var ju det sista avsnittet som kom innan covid kom till Sverige. Jag minns det tydligt. Vi blandade och gav från allt som hade släppts fram till då. Idag kommer vi fokusera helt och hållet på den fullständigt lysande säsong 6 som släpptes i somras. Och detta är då att betrakta som en ganska tungviktig appendix till vår genomgång av skräckåret 2023. Vi kommer röra oss i tur och ordning genom de fem avsnitten. För er som lyssnar i de vanliga kanalerna, så att säga, så kommer vi uppehålla oss vid Joan is awful, som det första avsnittet heter, och Loch Henry som det andra avsnittet heter. Och sen kommer vi avhandla resterande tre avsnitt i Patreon-delen. Hur gör man Thomas om man vill bli patron och sömlöst kunna ta del av det här avsnittet från start till mål så som vi hade tänkt oss det? Då går man in på Patreon.com podcast och följer instruktionerna. Och då räcker det med att pytsa in 25 kronor i månaden för att få tillgång till de här dubbelavsnitten då, eller dubbelt så långa avsnitt som det är i nu för tiden. Sen kan man också bli mer och mer, vad ska man säga? Man kan uppvisa en allt generösare sida av sig själv i ett par olika steg. Ja, och betala 50 eller rent av 100 kronor i månaden istället. Och då kan man få lite ytterligare extra grejer och framförallt allt våran stora tacksamhet naturligtvis. Vet du vad man får under mars månad? Nej. Blir man vampyr så får man välja en valfri bok. Titta det nålade inlägget längst upp i Instagramflödet. Eller tre valfria filmer. Titta det nålade inlägget längst upp i Instagramflödet. Blir man Pennywise, alltså chippa in 100 kronor, då får man Tre valfria böcker på nämnd plats finns de att se. Eller fem valfria filmer som också går att scrolla igenom på nämnd plats på Instagram. Det innebär alltså att genom att betala 100 kronor så får man ganska mycket hård valuta för pengarna hemskickat utan fraktkostnad. Så är utöver då det faktum att man faktiskt får ta del av dubbelt så mycket vargtimmen. Ja, hundratals timmar material ligger där bakom väggen vid det här laget. Ni är varmt välkomna in där. I Vargtimmens innersta rum. Ja. Nu däremot, Black Mirror. Några ingångsvärden då, kanske innan vi dyker på säsong 6 alltså. Mm. Tycker jag det är värt att nämna att det är Charlie Brooker som alltså har skrivit alla avsnitt. Ibland tillsammans med andra. Men om man någonsin ska utnämna genistatus på någon så kanske det är läge att göra det till Charlie Brooker. Vilket år är han född? 1971. Skönt. Kan alla posta ut. Nej, vänta. När kom den första säsongen av Black Mirror? Det här är viktigt. Ja, det här vet jag inte jag vill ta reda på. Är det ungefär tio år sedan? Alltså, jag skulle ändå vilja säga att minst. Mm. Det innebär alltså att vi kommer bli svarta av avsky. Om vi kollar upp det. Ja, så ja. Det, gör vi inte, Nej, det gör vi inte. Jag kan också säga att jag vet inte om du kommer ihåg den här miniserien Dead Set. Nej, det gör jag inte. Det är en zombieserie, det utspelar sig någon slags zombieapokalyps utanför typ en Big Brother-serie. Mm. Alltså en reality show sådär. Pratar också... människorna engelska? Ja, det är väldigt brittiskt. Ja. Det är alltså Charlie Brooker som har skrivit den. Det minns den som väldigt, väldigt bra. Och den hade ju såklart så här i efterhand kunnat vara ett... Black Mirror avsnitt. Ja, jag står. Ja, han gjorde det här innan Black Mirror. Kanske. Ja, hur gammal var han då, tror du? Ja, 55 kanske. Ja, 56. <laughs> Någonstans där är man väl som, på sin kreativa höjd. Mm. Varken jag eller Tomas har lagt två strån i kors för att göra sin karriär inom filmmediet. Men vi blir ändå svarta av avsky så fort någon som är yngre än oss, när vi pratar om deras ålder, lyckas. Ja, men så det, det, det har ju med andra saker att göra också såklart. Eh, att man börjar inse att man ska ge upp. Eh, alltså man har alltid tänkt att på någon slags teoretisk nivå så skulle man kunna göra vissa grejer. Mm. Kanske inte bli en världskänd serieskapare eller sådär. Men nej, det känns det, väldigt osäkert. Ja, mm. det gör det. Men eh, det är något med åldern som man får komma till insikt med lite i taget. Ja, och kanske är den där livskänslan ändå inte helt dum att ta med sig in i Black Mirror. För det är ju en tv-serie som mycket kretsar kring identitet. Vem man är, vem man kan bli och vem man kanske oundvikligen måste bli. Och där är det inte bara du och jag som har någonting att hämta. Nej. Om man fantiserar om sin egen tillvaro och gränserna för sin egen person. Och här är du inne på någonting som skulle kunna generalisera serien Black Mirror. Ja. För annars vill jag säga att säsong 6 lite grann frångår det ursprungliga konceptet som jag hela tiden har tänkt har att göra med ny teknik. Mm. Det har alltid utspelat sig i framtiden och det har varit någon liten skruvad verklighet. Och man har lagt till någon form av teknologi och sen så har Charlie Brooker då utforskat konsekvenserna av den här tekniken. Mm. I den här säsongen så tar den sig lite större friheter med det här konceptet. Mm, kan du ge exempel? Ja, men det Dels så alltså utspelar sig saker förr i tiden mm. i större utsträckning. Och det är mindre fokus på själva tekniken mm. i vissa avsnitt. Sen finns det avsnitt som är extremt mycket Black Mirror här också. Men sett till hel säsong så skulle jag säga att den här tar sig som mest frihet med det här konceptet i alla fall hittills. Det är väl egentligen så att de två avsnitt som vi snart kommer att prata om i det ordinarie flödet de är mer typiska kanske i att de utspelar sig i nutid. Medan de tre avsnitt som hamnar bakom Patreon-vägg ja men de är ju rätt på olika sätt. Det är ett som utspelar sig i slutet av 60-talet. Ett som utspelar sig under ett obestämt 00-tal. Och sen så har vi ett som utspelar sig 1979 får man en ganska stark känsla av. Mm. Ja. Eh, sen finns det lite andra saker som jag tycker mig se som ändå skulle kunna definiera Black Mirror som serie. Och det har ju att göra med produktionsvärdet till exempel och mm. hur välskrivet det är och det finns en någon slags skicklighet i hur man lyckas förmedla karaktärer. Jag ser det lite på samma sätt som jag kan se på John Arvid Linkvists eh, författargärning i sina eh, novellsamlingar till exempel att här är en novell på 13 sidor och en och en halv sida in så har han etablerat en far och en son och deras relation och deras eh, liksom mål i livet och sådär. Kan vi generalisera till en grad att Black Mirror på många sätt är väldigt europeiskt tv-skapande medan vad som helst som ligger i fem till nio säsonger på HBO står för ett mer amerikanskt tv-skapande där saker lite grann av gammal hävd får ta extremt lång tid. Ja, så kan man säga. Och sen så tror jag att många av de där långkörarna du hänvisar till är också sammanhängande. För det är lite speciellt i Black Mirror mm. att det är fristående avsnitt. Så att du måste ju etablera karaktärer och sådär mycket snabbare för att du har runt timmen på dig. Och där ligger ju en, en skicklighet i sig, tänker jag också. Sen så tänker jag att vi kanske kommer till fler generaliseringar och lite mer sammanfattar det här, vad det lider. När vi tittar på själva innehållet. Jag har en till grej, men det kan vi ta i slutet innan det är dags att besöka Vitamins innersta rum. Nu åker vi. Och då börjar vi naturligtvis med avsnitt 1. Av säsong 6 av Black Mirror. Och det här är ett avsnitt som heter Joan is awful. Och det handlar om en kvinna som får sitt liv mer eller mindre raserat. Av en streamingtjänst som gör en tv-serie. Baserat lite för exakt på hennes liv. Footnote: Hon är själv karriärist inom det här med digital underhållning. Och har ju stor förståelse för de processer som ligger bakom det här. Men det finns inget sätt för henne att stoppa den här mardrömmen. Nej. Nej. För jag tänker att vi skulle också kunna göra lite poäng här idag när vi pratar om den här säsongen. Att peka lite på sån här, vad som är lite skräckelement. Mm. Där vi ser dem. För det är inte alltid självklart i Black Mirror, ska vi säga. Nej, det är väl snarare alltid science fiction, men bara i undantagsfall skräck. Ja. Men det finns ju verkligen en skräck att ta på här, som du är inne på. Att... Eh, ja, bli, det, det finns något i det här med att bli utlämnad såklart. Mm. Och sen så beskrivs ju den här serien som skapas kring Joan- Och hur den görs och vad den baseras på och sådär. Det är väldigt trovärdigt. På tal om Black Mirror-kompatibel teknik och sådär. Mm. Eh, det här att man loggar in på någon tjänst eller... Går du in på någon hemsida eller laddar ner en app och så får du 12 sidor terms and conditions. Mm. Som du bara ska kryssa i för att kunna komma vidare. Mm. Ingen har någonsin läst det. Nej, jag har ju börjat tacka nej till cookies. Men om, ja. om det inte går jävligt snabbt att tacka nej färdigt så blir det att tacka ja inom ungefär fyra sekunder. Mm. Exakt, vissa erbjuder så här, avvisa alla. Ja tack. Ibland så står det att du får gå in och göra det själv på något sätt manuellt. Ja, visa alternativ och liknande. Ja, det, äh. det, det är det sista man är intresserad av. Ja, men hur som helst i den här Jonis is awful då. För den här Jon går ju så, så småningom till sin advokat och säger att så här kan de väl inte göra. Och advokaten har ingenting att komma med för att, ah, men du har ju skrivit under här när du gick in på den här tv-tjänsten och signar upp dig. Så det här ingick liksom att det här är en risk du tar på något sätt. Mm. Alla som lyssnar nu känner sig kusligt berörda bara av att vi berättar om, vad säga, premisserna för att den här berättelsen överhuvudtaget går att berätta. Ja, exakt. Mm. Mm. Så det är en bra grej här. Alltså det är någon sorts scenario som ligger som en eh, lite väntande möjlighet under ytan i alla hushåll i hela den civiliserade världen. Ja, precis. Och det här går ju tillbaka på Alltså det här att bli utlämnad på webben och inte ha kontroll över olika flöden och så där. Alltså det är det det handlar om och det är ju också extremt relaterbart. Mm. Så det här med Charlie Brookers genistatus och att sätta fingret på pulsen för vad som är relaterbart i fråga om ny teknik och så där. Mm. Så är det här ett lysande exempel på det. Går ut hårt, avsnitt 1, säsong 6. Någonting som jag blir lite mindre entusiastisk över i det här Joan is awful. Mm. Det är ju att flera av karaktärerna i just det här avsnittet. Och det är inte generellt för resten av säsongen. Men just i det här. De är ju karikatyrmässiga. Alltså de är väldigt hårt vässade. Och det gäller inte minst Salma Hayeks karaktär. För hon dyker upp här. Det kan vi säga att det handlar om den, den här tjejen som vi följer till en början då, som heter Joan. Hon kommer hem en kväll och slänger på tvn. Och ser då att det finns en serie som heter Jones is awful. Som, där huvudrollen spelas av Salma Hayek. Mm. Och eh, Salma Hayek är ju på alla tänkbara sätt Salma Hayek. Det är så gammalt. Alltså jag menar, hon, det är hon. Grejen är att det är inte hon i den här tv-serien då som visas i det här avsnittet av Black Mirror, utan det är en sorts digital avatar, eller man ska säga. Eller inte ens det, det, det är ju en AI-konstruktion. Mm. Så hon är ju lika upprörd över det här som Joan själv, ja, men vi, till slut. Ja, precis. Det Salma Hayek har gjort är ju att skriva på ett kontrakt hos sin sida och säga att får vi använda ditt face i den här högst respektabla tv-serien? Mm. Och så har hon bara sagt ja till det helt enkelt. Och sen så autogenereras innehållet baserat på kam alltså mikrofoner i och telefoner. Och, och vad hon skriver på webben och så där. Så skrivs manuset av sig själv Och så använder man Salma Hayeks eh, kropp och ansikte. För att sen spela upp den här serien. Mm. Men det som är lite roligt då är ju att den här original June, Som vi följer från början. Mm. <laughs> så vi kallar den den riktiga Joan? Ja, fast det är ju inte det som visar sig i slutet. Det är ju skit i det nu. Ja precis. Ja men det var därför jag inte ville säga det. Men det där, vi kan komma till hur krångligt det faktiskt visar sig. Ja eller så släpper vi det. Man får titta själv. Ja exakt. Ja. Nej, men vi kan väl ändå nämna i alla fall att den Joan som vi får följa från början kommer på ett sätt att... Ge, för hon blir sur på Salma Hayek som gör detta till en början. Mm. Så hon eh, äter massa väldigt mycket hamburgare och sen laxermedel. Och går in och ställer sig mitt på golvet under ett större bröllop i en kyrka. Mm. Och skiter ner sig fullständigt. Jag mm. tycker jag är, det är... vad ska man säga, driftig, driftig tjej. Bjussig. Ja. <laughs> Salma Hayek är inte lika bjussig naturligt. Hon blir ju såklart upprörd där. Och eh, jag skulle vilja ta ett steg ut från den här eh, berättelsen då, Joni's Afro. Och bara för ett ögonblick fundera över vem i produktionsteamet på Netflix då eh, som väldigt gärna vill se Salma Hayek skita ner sig fullständigt med ett guldkrucifix om halsen i en kyrka. Det är ju någon som har det här som en setpiece att ifall Salma Hayek ska få sin lön så ska den här scenen filmas och in i klippningen. Liksom. Men med, med en stor rör i skylt på. Och du menar nu alltså Netflix på riktigt? Ja, jag tänker kanske framförallt på Charlie Brooker som vill ha någon sorts final say i hela den här processen. Mm. Jag tror att det är han som väldigt gärna vill se det här och han behöver inte. Han har ingen redovisningsplikt i eh, varje timmen, men vi, vi kan ju bara föreställa oss anledningen till att han vill se det här. Ja, precis. Men det känns som att den diskussionen också, det blir... Det han presenterar här är ju någon slags metadiskussion för underhållningskritik också. För att det du säger kan man ju nästan lyfta in i vad själva serien visar. Mm. Där heter ju inte Netflix Netflix, utan... Eh, någonting med Strawberry Stream eller någonting. Ja, det men, men det är meningen att man ska associera till Netflix. Ja, alltså jag, jag menar, alltså så här basic är det ändå. Vi har ju sett den här serien på Netflix. Ja. Upphovsmannen heter eventuellt Charlie Brooker. Och eh, det kan vara så att det är en scen där Salma Hayek skådespelar att hon skiter ner sig i en katolsk kyrka. Så mycket är klarlagt. Ja. Ja. Jo, jo. Och det är någon som vill att... Exakt, det, men det... Det, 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 någon har ju som liksom högsta önskan att den scenen ska existera. Mm. Mm. Ja, men exakt. Och jag tänker att det är det, det där jag menar att diskussionen skulle kunna ta vid. Vad är det som gör att någon vill se det och varför tänker man att det säljer och varför är det det som också händer i den här serien. Jag, jag är inte säker på att det finns ekonomiska motiv här. Jag utesluter det... inte helt andra motiv Nej. som inte alls har med pengar att göra. Jag tycker ändå att det är, kan vara värt att peka på som är lite anmärkningsvärt här tycker jag att Netflix är på något sätt verkar bussiga med sin egen potentiella ondskefullhet. Mm. För att, det är som sagt, det råder ingen som helst tvivel om att det här streamingbolaget i den här, det här avsnittet ska liksom representera Netflix. Nej, det finns massa saker som tyder på det. Och i slutändan så kommer de till det här streamingbolagets högkvarter, man ska säga, kontor. Och där målas de ju ut som någon slags James Bond-skurkar som har tagit fram någon superdator som bara liksom autogenererar de här eh, serierna som eh, ja, mer eller mindre raserar människors liv och det finns liksom inget värde i anständighet och sådär överhuvudtaget. Vet du vad alla karaktärer som jobbar på det här tv-bolaget är? Ja, oh, vad är det, svin? Ja, oh, karikatyrer. Ja, men, men ja, det är de ju. Men vad menar du, kan du utveckla det lite grann? Att man har renodlat mindre smickrande personlighetsdrag för att visa hur någonting egentligen är. Ja, precis. Mm. För man tänker ju också, eftersom det visar sig att man lever i någon slags fiktiv level of reality. Mm. Så kan det också vara så att de är skrivna så lite grann. För vi ser ju även, alltså i den här serien sen då. Där Selma Hayek nu spelar Joan. Så upplever ju hon samma sak i sin tur. Så hon ja, ja. ser ju serien när Kate Blanchett i sin tur spelar eh, samma Hayek. Ja, det blir som att filma in i en tv-ruta. Ja. ja. Eh, och eh, på högkvarteret där så träffar man också Michael Cera. Som också bara är en slags projicering mm. från någon annan. Men, eh, och här tappar sig jag bort måste jag säga. Mm. Det tror jag att lyssnarna också har gjort. Aha. Ja. Ni får titta på det i realtid medan ni lyssnar på det här för att fatta. Ja. Och vi, har, sen, och, vi, har, vi har ansvarsfrihet i övrigt. Ja men det tycker jag vi måste vara noga med. Nej men att... Eh, och det spelar ingen roll. Det är inte så att man sitter där och ska, ska verkligen förstå hur det där hänger ihop med de olika personligheterna och projiceringarna. Och, vad det innebär att radera dem och så där. Det, det skiter man ju. Det är inte det som avgör huruvida det här är ett äh, kul avsnitt att se. Jag kan störa mig lite grann på att det är lite... Alltså, när jag slänger på det här säsong... Eller liksom, avsnitt 1 av säsong 6 så vill jag ha lite mindre humor. Det, kanske är det du är inne på också, lite mer karikatyr. Ja, ja, ja men jag men instämmer. Det, det finns en tendens i den här säsongen att gå mot humor när det egentligen vore intressantare att inte göra det. Mm. Om vi tittar lite på titeln då, Joni's Awful. Mm. Vad tänker du att hon förtjänar detta? Jag tänker att hon förtjänar det lika mycket som alla människor som någonsin har hängts ut på nätet förtjänar det. Det vill säga inte alls. Fast Fastän man är en fruktansvärd människa så förtjänar man inte att ha sitt privatliv utfläkt som underhållning. Alltså det förtjänar nästan ingen. Man kan ju kanske tänka sig att några av världens makthavare just nu skulle förtjäna det. Eller att de människor som själva har bidragit till att människor blir uthängda på nätet skulle förtjäna det som någon sorts öga för öga-straff. Men det finns ju ingenting som Joan har gjort som är så hemskt att det här är rimligt. Jag menar, bara för att man är missnöjd i sin relation eller slirar lite grann med något ex. Eller avskedar en person som kommer att flytta. Så kan ju inte det här vara ett rimligt straff för det. Nej. Vad tänker du? Nej, men jag håller med dig. Jag tycker bara det är kul att de... Att, det är väl skrivet på det sättet att hon är ju faktiskt på sätt och vis awful. Alltså att de gör lite sak av det. Alltså hon beter sig ur någon slags ja, traditionell moral ganska dåligt. Alltså bara det här att sitta i en maktposition, vara otrogen. Alltså hon mm. liksom snackar skit om den hon lever med och sådär mm. på det här sättet. Uppskattas ju inte av folk. Även om det som du är inne på, det är inte onormalt, eller liksom det är inte det är inte för mycket. Jag skulle säga så här att hon håller sig på alla sätt inom någon sorts normalitetens råmärken. Även om mycket av det hon gör såklart, det kan man ju rynka på näsan något och kanske bör rynka på näsan åt. Men det är ändå inte helt sjukt. Det, Nej. Det, det, hon inte, han är inte Hannibal Lecter liksom. Nej, exakt. Och där, och där hade det kanske varit rimligt om man åkte runt och mördade folk. Så här. Ja, här, men då det här. hade ju det ju blivit så jävla intressant. Ja, exakt. Nej, mm. men precis. Och här, för här landar man ju ändå i det att eh, som underhållning så framställs det här relativt normala livet som någonting fruktansvärt. För att det är ingenting man vill möta i vardagen eller sådär. Mm. Eller det är ingenting man ofta stöter på eller tar tag i eller lyfter upp. För Så. att det är en del av människors privatliv. Ja, precis. Mm. Så det här är någon sorts osynlig normalitet. Ja. Eh, och, och man kan också ställa sig frågan ifall det här inte handlade om en person som man vet finns på riktigt. Eh, hade det då varit värt att ta del av ens som tidsfördriv? Ja, bara, nej, det hade det nog inte, utan själva underhållningsformen den bygger ju då på, alltså i den här fiktiva världen så bygger det på att det finns en person som beter sig så här. Ja. Som man vet vem det är. Mm. I vår verklighet, när vi tittar på Sofell, ja men då, då bygger ju underhållningen på att det är ett tankeexperiment. Ja. Vore det här otäckt för mig själv att råka ut för? Svaret är ja, för 99,8% av världens befolkning. Men alla kan framställas som awful. De pratar väl lite om det, här, så här, vad de skulle välja ut för vinkel i, under avsnittet. Så här, vad är det man vill visa? Det säljer inte så bra med typ Lars is wonderful. Och Nej, så här, utan precis, att alltså, att, ja, men det, det är enligt någon sorts kvällstidnings... Ja, och det är väl därför det kanske är lite träffande för alla. För att jag menar, alla vet ju om att man skulle kunna framställas sin, alltså, Skulle man bara plocka ut en sämsta sida- mm och handlingar så skulle man kunna bli en underhållande Netflix-serie. Så är det. Och man hade inte ens behövt plocka ut det värsta utan det hade nog räckt med att bara vädra ur tvätten som den är. Ja. Så hade det varit fruktansvärt för de allra flesta människor. Och eh, det har ju också att göra med att, att grundbulten här är att privatliv är privatliv och det bör inte visas för alla. I, ifall det var i presentabelt skick för alla, ja, men då är det ju inte del av privatlivet. Definitionen är ju att privatlivet är ens eget. Mm. Alltså jag menar, alla går på toaletten på samma sätt som vi pratade om med Jenny Jägerfelt- psykologen från Stockholm i höstas. Men det innebär inte att man vill att andra ska se hur det går till. Ens om det går till exakt som för alla andra. Det här är bara något som jag gissar nu, för jag vet ju inte hur andra människor går på toaletten det kanske är så att det jag gör är helt bananas. Men det vet jag inte. Jag skulle tro det. Ja, man pratar inte om det. <laughs> min, min fördom säger också att det finns säkert en japansk tv-serie som... Undersöka det. Här. Min fördom är att Salma Hayek går på toaletten på exakt det sätt som visar i den här tv-serien. Och det har hon gjort när hennes karriär började i slutet av 80-talet. Mm. Det är bara att hon har hållit det hemligt. Ja, för nu är det henne. så hon spelar ju sig själv. Det är taget. <laughs> Och vi ser att det faktiskt händer. Så att, eh... Och jag, jag är inte beredd att köpa att det här skulle röra sig om någon sorts ai generad avatar. Nej, nej, Utan nej. jag ser ju hennes ansikte på tv-skärmen. Ja, ja. Det räcker för mig. Vi måste lämna Joni's awful. Mm. Det är ett bra exempel på konsekvenserna av ny teknik. Det finns också det här spåret av någon form av underhållningskritik som han rör sig kring här, Charlie Brooker. Sen skulle jag vilja slänga in en till Charlie Brooker-grej som vi kan återkomma till här lite grann under avsnittets gång. Att han tycks ganska förtjust i att skildra ganska usla människor ändå. Ja. Och jag säger att han är förtjust i att skildra den moderna människan så som hon är. När ingen annan ser. Ja, visst. Det är samma sak. Mitt tillägg är att det här är en berättelse som i mångt och mycket kretsar kring det här med identitet och vem man är eller vem man tvingas vara i det moderna medienätet. Black Mirror. Jag har en språkfråga. Jag är mycket bra på att Krångla med ur språkfrågor. Lockness-odjuret brukar man ju säga. Ja. Men vi pratar de om Loch-Henry här? Ja, men Loch heter du. Ja, det är det så. Det betyder sjö på... på så vi ser, nu var det där med att krångla sura språkfrågor. Jag är ganska säker på att det är någon typ av brittiskt språk där Loch betyder sjö. Det är ett germanskt språk och det hänger ihop med engelskans. Lake. Det kan man känna. Ja. Släktskap. Mm. Ja, nej, men för då är det här med att man säger Ness-djuret är en förs försvenskning. Ja, det, det kan också... Nu ska jag krångla mig en ännu fler språkfrågor då. Eh, vissa saker blir ju andra språkljud av att det sägs ofta. Till exempel tandborste innehåller ju n och d där i mitten. Men man hör alltid bara m. Du kan också lyssna efter eh, t i... Eh, Slutraderna på företagssången nästa gång du är på kalas. Mm, det ska det har försvunnit ur svenskan sen antagligen väldigt länge. Ja, jag brukar försöka prata så. Jag brukar kalla den här tyska bilmärket för BNV till <laughs> Det tycker jag är roligt. Ja, för det är lättare att säga. Man mm. sparar lite, lite, lite energi. Men då tycker jag det är konstigt. För en sak som barnen säger, som jag också brukar säga nu, det är ju osynlig. Ja, det är ju faktiskt konstigt. För då är det någon slags Intrusive N helt plötsligt. Ja. Jag ska inte försöka krångla mig det, jag orkar inte. Nej, vi behöver inte ta språk 101 nu. Vi ska prata om Loch Henry. Ja, detta är inte språket i p även om det är snubblande nära ibland. Vilket känns härligt. Ja. Detta är då en berättelse om en ung dokumentärfilmare som återvänder hem till sitt familjehem i en liten skotsk by. Han har med sig sin flickvän som råkar vara av icke-europeisk härkomst. Detta tycker hans mamma är intressant att uppmärksamma. Hon beter sig även på andra sätt som en ganska konservativ människa som lite grann har slutat att ta in omvärlden. En gullig gammal gumma är hon på väg att bli. De ska då filma ihop en dokumentär som ska handla om någonting ganska ointressant som han inte har glömt vad det är i de här omgivningarna runt hans hemby. Men när de besöker byns enda pub som hotas av nedläggning på grund av vikande kundunderlag så kryper det fram att det är ju en sak som huvudpersonen har glömt att berätta för sin flickvän och han får lite hjälp på traven av sin kompis bartendern att det var ju faktiskt en rad mystiska försvinnanden i den här trakten för ett antal år sedan som aldrig har kunnat förklaras men där det finns vissa eh, säga, kulturhistoriskt intressanta platser i lokal geografin som man kan besöka och kanske till och med sy ihop en dokumentärfilm av. Det verkar ganska görbart och eh, huvudpersonen då killen i 30-årsåldern han låter sig övertalas att vi skippar bara den här första idén vi hade och vi kör på detta istället. Och det kanske man borde ha låtit bli. Det kanske man borde ha låtit bli, ja. Men jag kan också förstå att den här amerikanska flickvännen verkligen hugger på idén. Mm. En gammal lokalmyt som har förstört turismen. Och de nämner ju den en person där, Ian Adair, mm. som åkte dit för de här brotten på den tiden. Och det, ja, som du är inne på då så finns det ju då en plats man kan besöka här helt enkelt. Och det är där hon säger att vi borde nog ta och strunta i att göra en dokumentär om en man som vaktar ägg eller vad fan är det mm. Q, för att börja prata om Netflix upptagenhet vid true crime som genre. Ja, exakt. Ja, ja men verkligen. Och där i ligger också den delen här lite grann som jag är på jakt efter idag. Det. Det tydligen underhållningskritiken. Mm. Och till vilket pris och sådär Och vad det är kan leda till och så. Men om vi stannar upp lite vid det här anslaget så är det ju så att den här tjejen säger varför är det inget folk här? Det är ju världens vackraste miljö här omkring och så där. Och det är då de kommer in på det här. Ja, men har du inte berättat om Ian en där? Mm. Och det här anslaget, alltså. Vi är någonstans tio minuter in i den här lilla minifilmen. Så det är så otroligt. Otroligt trevligt att vara där på något sätt mm. eftersom vi presenterats för den här skotska landsbygden. Otroligt vackert. Och den här lokala myten. Alltså att man får lite, det liksom. Någon skotsk blandning av MR James och motsågsmassaker nästan. Mm. På ett... Ja, det är väl exakt det det är. Ja, det kanske, ja. Jag skulle säga att det är det här avsnittet jag minns tydligast från i sommaras. Och det hänger ihop med att det var det här avsnittet som min fru definitivt tyckte var bäst. Vi tittade på det här tillsammans. Mm. Hon gillade alltihop, jag älskade alltihop. Men hon älskade också det här. Det kan ju då ha att göra med att hon är en ganska frekvent true crime-konsument. Och kan ju den här genren utan och innan. Hon jobbar även med media och tycker att hela spektaklet kring att förbereda ett journalistiskt reportage, liksom. Välja vad hon ska göra. Alltså så men Det, det tilltalar hennes personliga erfarenhet. Medan jag då ställde mig lite frågande. Så här, men vad är det som gör att det här limmar med Black Mirror-grejen? För det kommer lite grann från klar himmel. Alltså den här fullständiga blixten av briljant skräckberättande. Alltså är det ju fråga om i slutändan här. Vad är det som gör att det här är Black Mirror? Du säger mediekritik, det köper jag. Det är framförallt i upplösningen som det är fråga om mediekritik. Men jag skulle säga att eh, det här också upphåller sig en del vid alltså det här krångliga begreppet medialitet. Alltså vad är vad av sånt man kan se och höra och, och läsa och ta på? Liksom, vad, vad är det för något? Eh, för de börjar ju gräva sig bakåt i gamla tv-reportage och tv-program och sånt för att hitta material allt det där Och eh, då får de ju i grejer som är i 4.3, till exempel. Som, alltså, det blir en fråga om medialitet. Ja, men nu ser vi att det är gammalt. Och på något sätt så spelar det roll att det är gammalt. För att det ser ut på det här sättet. Ja, men det finns ju massa gamla VHS-band här hemma hos honom. Ja, men det kanske finns någonting där man kan titta på. Ja, men de brukade spela in en tv-serie när jag var liten. Mamma älskar den där tv-serien. De har alla avsnitt. Bah, ah, gött. Vi kollar ifall det är några nyhetsinslag före eller efter de där inspelningarna. För att liksom hitta autentiskt material i det här. Och om vi nu ska sy ihop något, alltså ett medialt paket för att berätta den här berättelsen. Och, och därifrån så, så är det ju bara fritt fall ner i den egentliga berättelsen. Mm. Som i mångt och mycket har att göra med konsumerandet och urvalet alltså bland olika medier. Och, och som hur de ser ut och vad de säger. Ja, precis. Hänger det... du med på att Netflix lite grann uppehåller sig vid det här med medialitet? Hur saker ser ut och är. Ja, ni vet inte varför du nämner Netflix i det här fallet. Men du menar att det här, det här avsnittet speglar det lite grann. Det, alltså, ja, jag sa Netflix för att jag, jag slirade i tanken. Jag pratar ja. egentligen om Black Mirror, men för mig ja. är Black Mirror så synonymt med Netflix att de nästan är utbytbara. Ja, och i det här fallet så är det ju faktiskt lite som en fortsättning på John is på det sättet att de skulle sälja in den här idén och sådär. Mm. Eh, och hur eh, ja, det funkar för olika sådär, produktionsbolag eller distributionsbolag och sådär. Just det, det ena sker helt automatiskt i realtid mm. och det andra är det ett jävla mäck med. Alltså det är som en ja, sorts precis. pendang till varandra. att Det här kan gå jättesnabbt, det kan gå jättelångsamt. Ja, men på tal om medialitet så finns det också någonting i Black Mirror-briljansen här. För att det som också händer när de hittar de här 43 eh, inspelade intervjuerna från 90-talet, när det här hände, det är tidningsurklipp och så småningom är det också så här found footage-aspekter av detta. Ja, så den, den, alltså jag tänker på din fru till exempel. Den kittlar ju true crime-nerven på precis rätt sätt. Mm. För de som gillar den chans så känner man ju igen sig väldigt, väldigt mycket i, i den estetiken på något sätt. Så, här. Och, så jag tycker att en aspekt av den här som jag tycker är... Extremt eller liksom intressant och spännande och härlig är ju inblicken i hur de skapar det här. Mm. Och det finns något kollage, nästan 80 tals collage sådär i hur de klipper och klistrar. Och mm. Den som har regisserat och delat upp skärmen så här i olika fyrkanter där det händer olika saker. och ja, Ett målligt akord på pianot och en, en svävare som, eller vad heter det? En, Drön. En drönare, jag precis, som åker genom, över den här sjön. Och så här. Det finns ju så mycket det som är härligt att få en inblick i på något sätt tycker jag. Ja, och det är också en fråga om medialitet. Alltså det hade varit jättelätt att, och det, det har man ju gjort varje gång tills vi ganska nyligen, att ifall man har en dokumentär som ska visas i widescreen, alltså 16.9, det är jättelätt att manipulera gammalt material så att det stämmer i 16.9. Alltså det, det är väl det man lär sig liksom första hösten på JMG. Så här gör du, sen kan alla det. Ja. Det som är nytt, som jag har tänkt på de senaste fem åren kanske, det är ju att man gärna behåller 3 formatet så att det som är gammalt också ser gammalt ut med, med, med liksom största möjliga tydlighet. Och det är ett nytt sätt att eh, ställa olika tidsaxlar mot varandra i journalistiskt berättande. Ja, precis. För jag, jag, alltså, man vet ju mycket väl med sig att du kan ju ta vilket material som helst av de här gamla 90-talsgrejerna. Och med en ganska enkel AI-tweak få det att se ut som nutida. Mm. Eh, det har man ju sett till exempel hur de gör, tittar senast dag på slaget någonstans 1917, alltså under första världskriget, mm. ser hur bra ut som helst och rör sig lugnt och fint. Eller, Jaha, du menar sånt där eh, när det egentligen går för snabbt och är jätteskrapigt. Och ja, men det saknas ju bilder, men nu kan du be typ en AI att fylla i bilderna emellan så att det blir 24 bilder per sekund och du kan färglägga och så vidare. Så att, jag menar, jag, jag försöker bara komma fram till någonting här som jag tänker skulle kunna leda in till en diskussion kring det återupplevda faktiskt. Och sådär. Ja, du vill ta det här där också. Ja, det, ja men det, det, vi, vi känner lite grann på det. Ja, ja men det, och jag tänker bara på att det ligger så mycket i det som du är inne på, att man behåller man behåller grynigheten, man behåller 4.3-formatet. Och det ligger mycket i hur vi upplever det. Mm. På grund av att det är gammalt. Mm. Och man kan nästan få känslan av att... Jag tänkte nästan skoja lite grann om att... Är det filmat så, så är det på riktigt. Mm. Och det är lite det... Alltså relationen till saker som ser ut så, mm. är ju att de är riktiga. För att, jag menar, jag har ju VHS-band hemma från Frankrike-resan 93. Mm. När jag springer runt på någon blåsig strand så här. Det ser ut exakt så. Alla mm. filmer vi gjorde med Daniel Garptoft som vi har pratat om. Mm. Det ser ut så. Så mm. såg verkligheten ut för oss liksom. Ja, låt oss krångla till det lite extra. På tal om medialitet. Mm. Alltså, vi har vuxit upp med att verkligheten avbildad har det här färgschemat, den här upplösningen och kanske framför allt det här bildformatet. Har någonting det. Då kommer det direkt från verkligheten. Men det är ju bara en medial standard som vi råkar ha vuxit upp med eftersom vi växte upp på 90-talet. Folk som växer upp idag. De kommer ju naturligtvis tycka att, ja men så som video ser ut. Liksom med default inställningarna på en iPhone 11. Så ser verkligheten ut. Och att det som man får ut ur en gammal Canon handkamera. Som byggdes i Japan 1990. Ja, men det ser ju helt befängt ut. Vad är det här för något? Det, det här ser man ju direkt. att Det här, det här kommer ju från en, en gammaldags maskin. Det är ju jättemycket här som inte ser ut som verkligheten. Eh, så det där är också intressant. Framförallt med tanke på att det de gör i den här. Loch Henry. De här dokumentärfilmerna. Det är att de börjar ljuga hjärnet. Och börja filma liksom sig själva med gammal kamerautrustning. För att lägga till autentiskt material som inte existerar. Mm. Så här såg det ut under den här polisutredningen i källaren på det här huset. Och så ljuger de ihop det med hjälp av en medial kommunikationsform. Eh, så, som de behöver anstränga sig för att få till. Vi kan, vi kan väl ta historien lite vidare så att vi inte behöver prata i gåtor sådär jättemycket. Ja, okej. Okay. Så... Nu sitter jag och tänker att, att alla tycker att Loch Henry var det bästa tv-serieavsnittet som överhuvudtaget visades under 2023. Ja, men det kan vi ju säkert folk argumentera för. Men vi kommer in mycket på medialitet och det faktum att de skapar en true crime-dokumentär mm. här. Det är ju på sätt och vis, det är ju verkligen det som händer och det är det det handlar om mm. också. Men det, är, det finns en historia som utvecklas här då. Och det har ju bland annat att göra med att de besöker det här huset. Där eh, den här Ian där bodde med sina mm. föräldrar. Värt att tillägga är då att den här pojkens pappa, eller pojke, han ser ut som en pojke, men den unga mannen, dokumentärfilmarens pappa. Blev skjuten av den här mannen enligt uppgift. Mm. Han var ute där och undersökte något larm eller så. Hur som helst så hittade de någon väldigt, väldigt kusligt rum i källaren. Gömt bakom någon garderob eller vad det är. Mm. Någon sex dungeon typ. Mm. Där kidnappade människor har torterats i dagar innan de mördats och begravts ute på åkrarna. Man kan säga att de här dokumentärfilmerna, kort sagt, kommer längre med sin journalistiska utredning än vad poliserna gjorde när det begav sig. Ja, exakt. Och det är väl också så man vill bygga en true crime. Alltså så att det som händer i, i, i alltså true crime-filmen mm. på något sätt också. Är stegen fram i en utredning. Om man ska säga. Ja, det, alltså, det, det är ju bästa tänkbara ja. scenario. Det är det som alla som ägnar sig åt true crime önskar uppnå. Mm. Men, men nästan ingen lyckas med. Nej. För att det är jättesvårt att vara bättre på polisiärt arbete än polisen själva. I regel är det så. Ja. Eh, uh, men, uh, behöver, jag tycker inte vi ska gå djupare. Folk kanske inte har sett det här. Nej, för fan. Här. Alltså, om uh. någon nu har missat det här. Ja, så, så titta för guds skull på det här. Låt inte oss sitta och prata sönder det. Nej. Kanske man kan slänga in en liten, jag vet inte vad du säger om det, om det är onödigt, att slänga in lite Faust i detta. Framgångens pris och så vidare. No. Ja, bara slänga in och slänga in, det finns ju där. Ja, du menar lyfta att... ut då kanske snarare. Ja, lyfta ut snarare. Ja, visst, Absolut, visst finns ett Faust-motiv här. Ja. ja, det tyckte jag mig känna av framåt slutet. Mm. Jag vill också notera att Framåt crescendot så är mamman i hushållet och den äldre kvinnan Det görs stor sak av att hon gör en shepherd's pie mm. Som är en rätt som finns i skräckboken till exempel Just det. Som jag släppte för några år sedan mm. Och jag gillar att den maträtten får lite skräckprägel i och med det här avsnittet Ja, det har den inte som tidigare Nej, det kan vi inte påstå Det är väl någon motsvarande sådär Pyttipanna, du vet man tog det man hade hemma. Mm. Vi talar om inälvsmat som lagas bäst ute på landsbygden. Ja, men folk tänker alltid att shepherd's pie är den andra maträtten som är inälvsmat som heter haggis tror jag. Ja, just det. Det är inte samma. Nej. Det här är köttfärssås i princip, med, gärna med gröna ärtor i och sen så potatismos på toppen och så gratinerar man det i Jag blir sugen på Shepherds Pie nu. Mm. Ja, köp skräckboken så ska du, kan du släppa det <laughs> <laughs> ja, jag har ju faktiskt <laughs> den, ja, det. Har du, jag, som medverkande i skräckbokboken så fick jag faktiskt ett exemplar av dig. Det. det är man värd när man skriver förord. Ja, ja men det, det tycker jag. Det, det är inom eh, normalitetens råmärken som jag tidigare. Mm. Det faller in där också. Jag tror bestämt att det är dags att eh, runda av det ordinarie avsnittet. Rätta mig om jag har fel. Du har rätt. Jag hade rätt. Jag vill bara fråga dig, ja? på tal om Lars-Henry. Har du någon gång gjort något riktigt pinsamt inför din respektives föräldrar? För det är ju faktiskt bara den här säkert flickan som följer med ut på den skotska landsbygden gör ganska många gånger innan den här berättelsen är över. Just det, du menar, ja, nu kommer jag väl såklart inte på någonting realt. Vrid så på här. skamduschen nu. Ja, men, ja, men förr, framförallt. allt. Mm. Jag förstår ju nu efterhand att jag betedde mig ganska generellt konstigt sådär. Okej. Okay. Var i ja. ditt liv eller inför någon speciell förälder? Inför förändring? mina svärföräldrar då, med mitt ex för länge, länge sedan. Okej. Okay. Men, men... Men var inte de på sin sida så märkliga själva att det gick rakt över huvudet på dem? Ja, det är det jag hoppas. Det är jag Ja, för det är, <laughs> är nämligen min bild av det hela. Ja. ja. Nej, men, just, jag vet inte, Nej, men jag kan inte lyfta fram någon sån här enstaka grej. Det lär ju finnas naturligtvis. Mm. Men det, man har ju några sådana som jag pratat om, några, några som jag tänker på som skäms. Mm. Man har några skäms, mm. som kommer man på dem precis när man håller på att somna. Så går man upp i puls och bara kan inte somna. Hjärnan är ju lyckligtvis väldigt bra på att hålla dem där inne i den proverbiala garderoben. Mm. Mm. Långt in ligger de. På golvet. Ja, men några sådana har man ju, men de innefattar inte svärföräldrar. Nej. Har du någonting här att bjuda på? Alltså, top of mind, jag vet inte om jag kan med. Nej, det är... Ja, men kan jag? Okej, okay. ja, men jag, jag bjuder på det här då. Nu är det gratis Det här. Kan... Den här. <laughs> exakt. Nej, du, vet vad jag gör? Jag sparar det. Det här sparar jag, för det handlar om mig och min fru och min då högst nuvarande svärfar. Och Ta det lugnt nu med <laughs> sessionerna. <laughs> ja, jag tänker inte lyssna, boss. det vill jag klar. Ja, klart. Nej, du får hålla för jag Men Jag har en grej där, jag kan ta det bakom Patreon-vägg. Ja, jag... du, du det vet jag att det är min och min frus. Ja, men det, det måste vara vår värsta. Oh, Så här, gemensamt och enskilt. Okej, okay. det här blir spännande. Ja. ja, vi kommer dra de tre sista avsnitten och prata mer om dem. I ungefär samma form som vi har gjort hittills. Med... Jonis Afol och Loch Henry. Och då blir det lite retroperspektiv har vi varit inne på tidigare. Mm. Vi vill återigen... Jag vill inte uppmuntra men... Heja på dig som funderar på att bli Patreon. Då kan man gå in alltså på patreon.com snedstreck med podcast. Och så kan man bli zombie, vampyr eller rent av Pennywise. För att få lite olika fördelar. Så man kan läsa mer om det. Det är egentligen inga konstigheter. Det är ingen bindningstid och sådär. Ja, det finns en funktion också som gör att man kan betala ett helt år i förskott och då får man ytterligare lite rabatt. Och kom ihåg att under mars månad så kan man surfa in på vårt Instagramflöde och titta på de två nålade inläggen längst upp. Där finns det massa film och det finns ganska massa böcker som man då kan välja att vraka bland som uppsignande vampyr eller Pennywise. Mm. Mm. Eller en gratis bonus. Nu när det börjar vi allting. Underbart. Ja men det är gött att få saker hemskickade till sig bara i fysisk form. Folk gillar att ta på saker. Mm. Men tycker, hur tänker du att de här böckerna står sig mot det faktiska innehållet av timme flera år tillbaks dubbelt upp? Alltså oerhört slätt. Ja. Det är ju knappt mätbart. Nej. Vi, vi talar om blippar på radan som inte existerar. Ja, mm. man tycker man ser en blipp. Och sen, nej, tittar man en gång till så... Ja. Nej, jag ska inte förminska det. Men... Vi ska heller inte förstora det. Nej, det vi, hade det, varit idiotiskt. Det var det, det, ja, var det, det. exakt vad det är. Men det man framför allt får, tänker jag, det, det är bara det att... Om man lägger krutet så är det ju mer av vargtimmen. Det det. Ja, men du vet vad det är man får? Ja. Man får post. Ja, och men bara det, det är jävligt trevligt. Du, du borde bara säga så egentligen. Ja. Välja <laughs> böcker och filma och den här skit, det spelar ingen roll. Man kommer få post, man kommer få ett brev. Äkta post med handskriven. Adress. Mm, ja men det ska man verkligen inte underskatta. Mm. Ni får höra av er på förhand om ni vill att jag ska limma frimärkena så att ni kan återanvända dem. Efter att ha gnuggat dem försiktigt med den gröna sidan på en scotch. Ja. Nu är det faktiskt dags att lägga av. Ja men en sista sak på det här är lite sjukt. Men nästa avsnitt kan vi säga någonting om kanske. Ja. Det blir en genomgång av den fantastiska filmserien VHS. Mm. Tre filmer i vad jag skulle vilja kalla för gratisfiden framöver. Mm. Och tre avsnitt i Patreonflödet. Mm. Hur kommer det sig att du bytte från feed till flöde? Ja, det vet jag inte riktigt. Jag... Är du osäker på vem du själv är i medienätverket? Ja, men det är jag verkligen. Ja, jag också. Bakom Patreon-väggen så ska jag blotta något litet av mitt allra mörkaste privatliv. Som jag själv har kontroll över. Därför känns det okej. Okay. Ja, och du kontrollerar också nu genom att prata om det bakom betalväg och så, där. så det blir Ja, lite och mycket... jag, jag äger ju skammen genom att välja att prata om det. Ja. Tack så hemskt mycket för att just du har hängt med hela vägen fram hit. Vi tackar för oss och önskar en riktigt god natt. Väljtingen.

No solution